lira jämt. Har stött på scen ifrån nordiska norr. Och för det mesta har allting stämt. Vart fin publik och trevlig interiör. Men sen finns ställen man låter bli, där det är hemskt att vara musikant. Gig hela kvällen plus after ski. Så jävligt att man inte tror det är sant. Fan ta mig, ett jävla högfjällshotell. Kneg. Bor hela bandet i en stuga byggt för en. Men jag måste lira, måste få deg. För capricciosan kostar 200 spänn. En vecka i fjällen, i Montserrat eller i Chamonix. I Åre eller Sälen. Det är inget jobb, det är självplågeri. Ta mig borden gott folk. Ett jävla högfjällshotell. På ett högfjällshotell. Högfjällshotell. Ett jävla högfjällshotell. Ba-la-la-la, det är ingenting för mig och de andra grupparna i bandet. Kom igen Bockan, det är bra. Får ju sitta i baren och lida hela dagarna. För Robertson har ju aldrig ens sett mot en skida i hajar. Och snowboard. Vad fan är det? Whiteboard, det vet jag. Det har de här. Så jävla haschblanka. Alla ger mig värme. Det blir klubb 33 nästa gång. På matta eller sypen. Aldrig mer, aldrig mer. Något jävla högt.